Jag står här med Sofia Persson, ordförande för Vårdförbundet student, och man har precis presenterat Vårdförbundet students rapport om den verksamhetsförlagda utbildningen och VFU-ranking 2016. Sofia, vad är det viktigaste, de tre viktigaste punkterna vi ser i rapporten? Den viktigaste punkten är den positiva överraskningen som VFU-rapporten innebär. Generellt är studenterna väldigt nöjda med sin verksamhetsförlagda utbildning och den kvalitet de upplever under VFU-placeringarna. Det är det viktigaste och det är väldigt glädjande. Samtidigt så finns det utmaningar, och de två andra punkterna som jag tycker är värda att lyfta är två lite mer dystra punkter. Nämligen att var fjärde student någon gång under utbildningen baserat på verksamhetsförlagd utbildning har funderat på att byta yrke. Det tycker jag är skrämmande och det är någonting vi måste ta på allra största allvar eftersom det redan är bristyrken vi pratar om. Vi har inte råd att förlora var fjärde student. Den andra punkten som jag tycker att vi måste lyfta är den punkten som studenterna var mest missnöjda med, nämligen tiden för daglig reflektion. Och där upplever studenterna att de inte får den tiden för reflektion som de behövs. Och det finns en förståelse för att andra arbetsuppgifter prioriteras framför, samtidigt som man verkligen lägger vikt vid betydelsen av reflektionen och hur det utvecklar en som i sin roll, och att man får möjlighet till både reflektera över förutsättningarna, över yrkesrollen och över de situationer som har hänt, så man kan få en fördjupad förståelse och därmed bli tryggare i sin roll, vilket också kan minimera upplevelsen av stress. Så det tycker jag är det viktigaste. Vilket universitet eller högskola blir bäst då? Vem är vinnaren? Ja, visst är det spännande? Ja. Jo, det är så här att det är högskolan i Dalarna som är första placerad på den här rankingen. Så grattis till er! Var mycket stolta över er verksamhetsförlagda utbildning.